Du har gjort debut som barnboksförfattare. Mm. Hur kommer det sig? Dels därför jag tycker jag har sagt länge att skriva barnböcker, det här till jobbet som författare. Alltså, jag vill kunna skriva i många olika genrer och många olika stilar, så att egentligen bara ett fråga om när jag skulle göra det. Alltså, jag tycker att man som författare inte bara kan hålla sig till romansförfattande eller vad man nu skriver för någonting. Att man ska kunna prova andra. Alltså, för du utvecklar ditt, om du har romaner som huvudfåra, så är det andra utvecklande också för ditt skrivande. Boken heter Fiskplåt och bajsdrakar. Kan du utveckla titeln? Det kan jag. Alltså, hela boken är ju väldigt mycket en lek med ord och med språket och vad du kan upptäcka med och du kan använda. Egentligen vill jag att de barn som läser den ska bli nyfikna på språket och börja själv hitta på egna ord och leka och så. Och fiskplåt är ett sånt ord som familjen i boken använder sig av. Alltså, det är Anna och Aron som är 7 och 5 år gamla. Och deras mamma och pappa som är huvudpersoner. Och så blir det liksom ett ord för dem som står för någonting som du och jag fattar ingenting av vad det betyder. Men för dem så är det helt naturligt att man använder ett ord som fiskplåt. Och det kommer egentligen sig av att mamman en gång sa till Anna att Anna hade gjort någonting dumt. Och så sa mamma, vad säger man då? Be om ursäkt. Och Anna vägrar be om ursäkt. Och mamma känner att hon måste ju ändå visa sin auktoritet. Hon kan inte ge med sig. Så är det ju som förälder. Att har du sagt att du måste be om ursäkt så måste du. Så fortsätter, vad säger man Anna? Inte ett ord. Anna, vad säger man? Det börjar på F. Anna, vad säger man? Det börjar på F och slutar på låt. Fiskplåt. Så kommer det ordet. Och sen så istället när så fort händer någonting i familjen och man måste be varandra om ursäkt, så säger man fiskplåt. Och det blir som helt naturliga saker i världen. Och sådana ord eller koder finns i en manna familj eller en företag eller bland kollegor på något sätt. Men det är också ett sätt att väcka nyfikenhet på språket. Man kan faktiskt hitta på eget. Huvudpersonerna är Anna som är 7 och Aron som är 5. Törs man gissa att du har barn i den åldern själv? Ja, de har varit i den åldern i alla fall, mina barn. Nu har ni egna koder i familjen, motsvarigheter. Ja, det finns. Nej, men alltså, jag märker ju på mina barn, det är ju ett skäl till att göra så. Att ta fram den här lekfullheten kring språket. Därför jag märker min egna barn hur mycket de tycker om att hitta på ord eller rimma och ramsor. Och så här. Så någonstans bor den Lennart Helsing i oss alla som vill det. Så att, ja, som ett exempel, alltså, mina barn de har börjat säga, de säger inte att vi ska åka skridskor, de säger ska vi skriska. Ja, och det är också något de nyskapar själva utifrån det som är bäst för dem. Har det varit svårare att skriva till barn? Du har ju ett antal romaner för vuxna bakom dig. Nej, det är kanske det som har gjort att jag inte har gjort den där boken tidigare. Alltså, det låter väldigt tjusigt att säga att det hör till författarjobbet att man ska skriva. Så har jag ändå dragit mig lite för det, därför jag trott att det skulle vara så väsensskilt. Men det visar ju sig när jag väl satt med att min arbetsteknik eller skrivteknik eller berättarteknik är ju precis likadan. Så att skapa karaktärer, ge dem särdrag, bestämma, jag vet ju vad det är jag vill berätta om, alltså vad boken så att säga ska ha för uppgifter. Och sen så skapa en historia till det och så lägga ut en historien över ett antal kapitel och skriva de kapitlen på ett sånt sätt så att du som läsare ska känna en läsglädje och en slags cliffhanger i varje slut. Så fort du har läst ut ett kapitel ska du gärna vilja kasta det över nästa. Alltså hela den tekniken för alltså rent berättartekniskt är ju precis likadan om man skriver en barnbok eller om man skriver en episk roman. Och det som skiljer är ju i så fall att alltså själva formatet i sig, eftersom barnboken är så mycket kortare. Alltså, drar ner meningslängden eftersom jag skriver väldigt långa meningar annars. Drar ner antalet stickspår och sidohistorier också för att hålla mig närmare huvudfåran. Berätta lite om boken. Ja, det är familjen som troligtvis heter Prat. Jag vet inte, men de påstår själva att de heter Prat i alla fall. De snackar ju hela tiden så att det är möjligt. Så de ska åka på semester. De ska bila ner till Hamburg och där sätter man bilen på biltåget. Och ska vidare till Italien. De ska vakna upp nästa morgon. Och så ska de börja sin semester där. Det var att allting går snett redan från början för dem. De blir av med Aron och de blir av med saker.
Och det värsta är att när de väl har satt sig på tåget och det lämnar perrongen i Hamburg, så blir de av med mamman. Hon hinner inte i tid till tåget, därför nu handlar tidskrifter. Och det är hon som har biljetterna, det är hon som har pengarna, alltså reskassan, och det är hon som kan språket där. Och det enda hon inte har, det är sin mobiltelefon, därför den har Anna och Aron och pappa tagit ifrån henne, för hon ska prata så mycket jobbsamtal i bilen. Så de har ingen möjlighet att kontakta henne, och samtidigt kan de inte hoppa av heller på nästa station, eftersom de har bilen med sig. De måste ju följa med till the bitter end. Och då uppstår en mängd förvecklingar och så här, och när konduktören kommer och vill klippa biljetterna så är pappan först alldeles stum och vägra säga någonting under lång tid, så att det blir så här pinsamt, jobbigt, tystnad i kupén, och Anna och Aron liksom blir kliar i magen på dem och säger: pappa, du måste säga någonting, prata med honom. Och konduktören står och tjatar: di farkarten bitte. Och efter en sån här oändligt lång, jobbig, pinsam tystnad så säger pappan äntligen: husha gusha frau frau wuff wuff, till konduktören. Och så har han en lång harang på det här konstiga hittepåspråket som han sedan, när konduktören ger upp och går därifrån, så förklarar för honom: det här var luffarspråket. Det måste alla konduktörer kunna, för att det är så många luffar som åker gratis på tågen nu för tiden. Och så förklarar han varför han själv har lärt sig det, och att det han sa, husha gusha frau frau, det betyder att vi betalar en annan dag. Och så fortsätter förvecklingarna därifrån, därför pappan blev mindre och mindre närvarande och mer och mer tillbakadragen i sig själv, så att barnen måste axla och ta ett större ansvar för att resan ska klaras av. Vad har du fått för reaktioner på boken? Väldigt bra, för det roliga med att skriva för barn är att barn är mycket direktare än vuxna, så gillar de det så säger de till, och gillar de inte så säger de det också. Det är inga sköna omskrivningar. Så att det har varit väldigt kul när jag kommer till barnens skola och barn har kommit fram och sagt till mig att jag tycker jättemycket om boken, du måste skriva mer, och vad händer med dem, och vad händer där på tåget. Och så, blir det en fortsättning? Det är i alla fall inte omöjligt att det kan bli det. Alltså, det är ju öppet för det. Jag tackar dig så mycket för att du kom hit. Ja, tack så mycket.